signaler i Marikorsin. Släkter som numera är legender börjar sin kamp med två tomma händer. Förvärdes kanske till sådant händer ut i Gevalle på Stockholm och in i Gevalle. I Gevalle, tja tja tja, i Gevalle på Stockholm och in. Hela sitt liv har de gnällt och klagat, statliga pålager har de jagat. Sköga skatter har grymt och magat, värdiga alltid av frill och pint. Ändå så har de på sina tanter ägg, ocelotter och diamanter. Konst som är säkrare än kontanter ut i en balle på soffa på vin. I en balle, i en balle, i en balle på soffa på vin. Nu börjar dynastierna falla, sonsönerna de tycks inte palla. Farfar han gick med säck och knalla, och som du skjutar av tyg och skinn. Sonsonen lämpjar på muskatellen, farfar han sörplade ur putellen och gjorde figan på gården på smällen. Ut i Gevalle på soffan på vinn. I Gevalle, i Gevalle, i Gevalle på soffan på vinn. Jag med mitt penna har livet mördat, men att nu har den ett offerskördat. För första gången så har jag mördat med så modiskt och frodigt sin. Min fantasi den är nu på toppen, och den sköt på när jag släpar upp. Sen var det enkelt att gömma kroppen ut i Gevalle på soffan på min. I Gevalle, tja tja tja, i Gevalle, i Gevalle på soffan på min. Det mest förhejdade jag har hört. Jaha, det är ni äntligen. Ja, det var mest påringt om ett litet mord här. Jaha. Alldeles riktigt. Här med anhållare av honom för mordet på, vad heter han? Felix Pietsmyk. Jo, det vet jag nog fara om. Alldeles riktigt, det känner vi till. Jag menar namnet på den mördade. Nummer och namn. Personen i nummer. Ja. Det tror väl inte att vi har mördat. Nu ska han inte försöka slingra sig. Vi stod nog här och hörde hur ni till och med hade mag och sjunga om ett, både Palm och jag. Alldeles riktigt. Ja. Vi håller på att skriva nästa års nyårsrevy, och det ska bli en kriminalpers. Ja, alltså det är den som lirar i revyn som har gömt liket i en ballebosatva på vinden. Ja, och sen så sjunger de några visor om det. Ja, visst. Får en skriva hur dumma visor den vill. Ja, alltså. Nej, men visor som är poliser, ju dummare de är, desto roligare blir de. Han fattar sig väldigt noga så han inte blir åtalade för mässfärmels utav polismän i uniform. Jag kan inte se några uniformer. Ja, just det. Ja. Var finns den mördade? Kommissarie. Simsalabim. Här kommer Kjellis arbetsuppgift. Ligger det borta? Ligger det försvunnet? Så det här var ett skämt, Petmur. Va? Jag har sett de flesta utav hans revuer och de vimlar utav dåliga skämt. Men det här, det var det vänligaste jag har varit med om. Det var det sämsta, det var sämre när han kallade det för städan. Gjorde han det? Ja. Varför det? Varför du sur in allt du ser? Sur in? Vad hände tau heter det? Alldeles riktigt, just det menar jag. Om ett par timmar ska jag färda till Mallorca. Och han har mage att springa och skämta om ett mord. Det här ska inte bli billigt för honom, Pietmur. Det kan han ge sig jomelen på. Ja, egentligen så sålde vi omhändertagen för fylleri på allmän plats. Åja, det där med allmän plats går ju att diskutera, va? Det satt ett lik där, det är bergsäkert alltså. Då skulle alltså det liket ha skärat iväg ut på en liten promenad nu då. Men snälla kommissarierna, jag svär vid alla heliga att det satt ett lik i stolen där. Kom inte närmare, inte med den andedräkten. Vad fan har ni druckit? Lemon gin blandat med banansoda.
och fy fara och va? Det får du hallucinationer åt. Det är nu statistiskt bevisat att de flesta som har sett såna där fluga med tefat, de har druckit lemonin blandat med banansoda. Ja, men då är ju saken klar. De lägger det till på det här viset. Att de har suttit här och fantiserat om de morderna som de ska ha i sin revu. Och så har de druckit lemonin blandat med banansoda. Och så har de fantiserat och druckit och druckit och fantiserat. Och till slut så har hallucinationerna kommit. Det var det gatunämnden hade druckit när de delade av lilla brogatan på metern. En blir en galen åt en. Ja, då får vi fära igen då. Som snäll har du sett. Säkert vackert djur det är det. Ja, fina. Och så krokar de med. De är klokare än de där vid kommunalnämndeskåpan. Ja, det går ju inte att jämföra. Det var en släkting till honom som ordnade så vi fick hålla våran gamla teater. Ja, då ger vi oss iväg då. Men den segrar honom fjärtmur. Att vill han ha några bra idéer till sina revuer så kan han ju alltid stöta på. Ja, komsaljerna skriver utmärkta visor till våra lusefester. Ja, det är alldeles så märkligt. Ja, jag vet att jag har skrivit ena visor, det har jag visst. Ja, melodin den fanns ju förut, det gjorde men orden har jag skrivit, jag har inte alla orden precis, men inte konsonanterna, de har inte skrivit, men vokalerna. Ja, många, jag har inte alla vokalerna, men en. Ta den! Säger jag det? Jag gör det! Ja, den stilen. Hörde bort var där jag stod. Ja, det var ute till åtta med foten i vinkel som jag kallade. Jag sa det. Polismässan för du såg ut som hon hade druckit på låtsura. Ja. Nu tar vi våran specialare vi har ihop. Sade vi det? Jo. Och en är född i Gottebo. Eller i Dannike fått gro. Så är en fötter i kinne satt i tro. Men kinn om sanning assa fram kan inte dras över en kam. Fast en vi ej av en god helgerstam. Så finns det folk av skilda åsikter och värdier. Fast språket låter lika vänster som färger. När jag säger glada så säger han gana. När han säger hugga säger han kom ihåg. När jag säger bara så säger han smala. Men ändå, är vi på känd bägge två. Jag säger de är ju garnämnda för sjömän. Jag säger, där står alla i sina hoven. Jag säger, potata. Jag säger, potata. Men ändå, är vi från Kinnbäck två. För här och där i Tassemarkerna, det går en språklig gräns. I Vällar och Sjön och Lämmare, det finns en differens. Men den på Sken och Sinsemella, det är lämt en flattergrin. För det är samma gamla underbara skin. När jag säger, maffin. Så säger han oaffins. Det han kallar stöp. Det kallar han för trumå. Jag kysser i flicka. Och jag är en adicka. Men ändå. Är vi från Kinnbäck två. Jag säger inte han har gått. Nej han är oaffin. Och säger han har gack i väg. Blir jag för stånd. När jag säger fara. Så säger han fära. Men ändå. Är vi från Kinnbäck två. Så visa inte tro att kinde går och packa i en bunt. Fast det är samma sort som skiner över länge en horisont. Så över hela det och hajt så skäljer det i sätt och sin. För det är samma gamla underbara kind.
skulle ta och göra en rutinkontroll uppe på vinden. Ja, gör du det, Pau, så har du alltid det att säga mig på kriminalen. Jajamän. Revur, va? Ja, sexigt. Det tar av. Det är jag som sköter den här utredningen. Mordplatsen går afton. Åh, är det du, Hedvig Lilla? Ja, jag var tvungen att åka hit till Viare, förstår du? Det var ett mord här. Ja, de hade ingen annan att skicka. Nej, men vi hade tur, det var inget mord. Nej, det var hallucinationer. Ja, de hade druckit limongin blandat med banansoda. Jaha, då det går. Nej, där har du fel, Hedvig Lilla. Det gäller bara att få den första att stanna. Ja, ingenting blir bättre åt att den görmar och skriker, Hedvig. Hallå? Ja. Säg till Palma att han snor sig ut och handen. Jag går ut och sätter mig i bilen och väntar. Kan det vara så att vi håller på att bli vansinniga? Nej, inte klokt. Va? Man begriper ingenting. Alltså här sitter vi och fantiserar ihop saker. Så blir det verklighet. Ja, men det är ju bara den mördade som stämt in. Här finns ju ingen Olsson och ingen fästmö. Nej. Nej. Ja, det var väl en hallucination då. Och några fler ska det inte bli. Nu ska jag sluta dricka den saken. Andra delen nu är det. Ta den där lilla för mig. Den lilla, ja. Det satte vi kort på. Ska du också ha? Ja, för sjutton. Klarar du båt då? Oj, för några. Är det färdigt, Olsson? Ja, alltså, detta var en överraskning. Finns det levande människor här med? Vad gör ni här? Vad var det för några? Ja, alltså... jo, han som äger den med kåken, och jag, vi är kompisar. Och han har ju åkt bort, och då tänkte vi liksom att... Ni skulle få en billig semester igen. Ja, just det. Så lägger den nog. Nej! Jo, man sa. Vad heter du? Ja, jag heter Olsson. Nej! Försvinn ut här. I är på hallucinationer. Ja, vad var det han sa att det var, sa han? Hallucinationer! Hallu. Det låter inte något vidare snyggt, tycker jag. Så ställer jag för att gå ut härifrån. Det existerar inte i verkligheten. Kom, Mikael, vad fan? Han är nytt på den, vet du. Det heter han Corpus Dilectic. Jaha,
Jaha, det var en utlänning, ja. Han låg i den där blåa balbosoffan uppe på vinen, precis som de där bägge kungdom. Jaha, då har han gått för långt, Pietmur. Då kan han inte längre skilja emellan dikt och verkligheten. Nej, jag tror det. Åh, detta är en mardröm! Och honom under och uppsikt. Så ska jag titta på han som har dukat under. Jaha, nu. Han är skjult med en 8 mm kult i huvudet. Ta det. Ja, ja. Mordplatsen, god afton. Nej, han är kvar. Jag vet inte något av det bara. Här kommer han. Det är tigern i telefonen. Ja, hallå. Ja, jag är kvar än. Ja, det är så att vi har hittat ett mördat nu. Va? Ja, vad ska jag säga? Ja, en halvtimme kanske på... Det var inte det, Hedvig Lilla! Nej! Ja, jag hittat dem skyldig, det är de två som står där. Ja, rör till det, det är inte jag som rör till det. Skäll inte nu, Hedvig, då kan jag inte koncentrera mig. Hallå? Du lät lite otörlig. Ja, jag talar snart på där. Vi bor ju på tullen 5 minuters väg härifrån. På tullen? Ja. Ja, men herregud, då hade han räckt. De hade öppnat fönstret och ropat. Och kunnat ha suttit i en bunker. Ja, det var... ja. Men det har ju inte med detta att göra. Palm, var var vi någonstans? Ja, du var ingenstans, men var var jag? Kommissarien sa. Han är skåten med en 8 mm kolt i hoppet. Ja, just det. Så var det, ja. Hittar vi någon som har en 8 mm kolt så har vi också hittat mördaren. Och det var ett fult exemplar. Jag ursäkta, jag kom in så här, men jag undrar bara, är det någon av er som saknar denne? Bort med händerna! Det är denne. Så ställ er bland dem, visst tänkte! Giftat! Fort! Sen skjuter du! Inte för fan! Bli inte desperater! Wappa wappa, kommissarien! Han är oskravlig, gjorde! Oh, ja, jag råkar mest och snoppla! Det är stora! Det är pistolen! Aha, en 8 mm kolt, mina vänner. Det står mördaren. Vem är han? Jag är fjärilsfångare. Hör! Det är någon som skjuter med ljuddämpare. Ta fast honom! Visa lite mod för fan! Alldeles riktigt! Jag ser ingen helikopterien. Så, pik hejdan! Du ser att de två är skötna. Nej, jag tror inte det. De rör på sig nu. Tänk att det skulle sluta så här, Bettan. Men vad glad den lilla roliga som jag haft. Fy fan. Vad har han att säga till sitt försvar? Jag jagar en hikodrenus som stålit från sitt trädgård. Ja. Han erkänner alltså. Ja, jag erkänner. Det var ljumligt skönt. Ja, jag vet att han är fridlyst, men jag tänker att det finns ju så många så att en enda gör det. Vad står han och pratar för dynga? Ja, jag hade ingen i min samling så jag tänkte jag dör den enda. Samlar han på? Ja visst, och stoppar in i glasblodet. Ah, hade vi varit kvar vid Skänjunga polisen så hade vi sövet nu. Han är arresterat. Allt hans seger kommer att vändas emot honom och vrängas till. Varför dör han? Ja, det är inte trevligt, men jag är tvungen. Vi skulle annars få in dem i glaslådorna. Alldeles riktigt! Vad sa du, Palme? Alldeles riktigt, sa jag!
Hur skulle han annars kunna få in dem i sina glaslådor? Herregud, är du garden också? Tänk på att han är under arrest. Hur många har han i sina glaslådor? Ja, 300. Åh, herregud. Största fallet i historien. Det kan jag bli länspolischef på. Det skulle nog täppa till käfta på Hedvig. Nej, det skulle det inte. Har han skötit dem allihop? Jag har fångat dem med den här hoven. Hoven? Ja, alla fjärilar. Vem har Håkan har pratat om fjärilar? Det har han gjort. Alldeles riktigt. Han, detta är rena rama stöldafora. Ta och lås in dem i ett rum på andra våning och kom hit så får vi grunna på det här själva. Ja, alldeles riktigt. Följ med här bara. Ja, jag försöker inga fönster. Fjärilla! Jag fattar inte att det ska vara så svårt för mig och så lätt för han nu ner och Wulfe på tv. Men jag klarar inte det här. Jag går och ringer till Pelle polisen. Nej, det gör jag inte. Nej, det här är så illa vill jag dem inte. Jag har aldrig träffat en hederlig mördare. Har du träffat en mördare som har... Ja, visst fan har han det. Så här sitter du och latar dig. Hjälp! Pärm! Var du din uslinge? En blåtasel! Vad ganska var det för en lund? Det är nog jag som ska fråga dig. Ja, ja, så är det fru Isaksson? Fasta snart någon annan likadan.
att börja grunna, att ringa och grunna, och att tycka att han var det bullet. Men vad var det för fel? Ja, vad var det för fel? På den förra fruan. Thank you.
jag mötte på stan. Ja, ni Lander, ni min. Och då sa den kräv jag, han är ju alltid opportun. I förtroende sa han till mig, var ju kulturerade det och det som jag uppskattar mest i vår lilla kommun. Är det inte rätt? Ja, så var det inte rätt. Är det vanligt att den jagar fjärilar på kvällen? Ja, nattsmällar. Jaha, ja, det var jävligt. Nu var jag bra. Säg, vad har hon i den lilla väskan? Ja, det är nattens skörd av fjärilar. När det där röret han har på magen är fullt så flyttar vi över dem i väskan här. Jaha, jaha, för det, ja, då är jag inte press. Ja, jag också. Ja. Nej, men vänta i knåtan. Och så lite ha någonting emot att stanna upp hos de andra stund. Nej, tvärtom. Ja, jag menar det. Hon hade ändå vänta på sin man. Ja, ja, Palm tar och visar upp en ringdown till de andra. Ja, väska kan jag ta. Det är onödigt att skala runt med den. Den här vägen om jag får lov att beslera. Ett förtjusande fruntämmer. Lugner och bra. Jag har sett henne någonstans förut. Jag undrar om inte hon var Lucia i Skäljunga 1963. Eller också var hon Miss Jumper i Öxabäck. Ja, det får vi grunna på sen. Nu ska vi se om vi hittar något kan ledtråa på den här stackars mjölk. Den mördade försvunnen. Borte! Hur ska jag kunna lösa ett mordfall när de bara skallar och gömmer liket på mig hela tiden? Va? Skulle Frasse kunna ta några felparkerare om det inte stod någon bil där? Nej! Skulle Älvsborg kunna spela om det inte fanns en fotboll där? Nej! Ja, de kan ju inte med heller. Palm! Palm! Ett förtjusande fruntimmer, konsaurien! Ja. Lugner och bra. Jag har sett den förut. Ja. Hur var Lucia i Svenljunga 1963? Jaha, ja, jag har nog kommit till liknande konklusion. Ja. Palm, ja. Den mördade är bort försvunnen. Borte. Alldeles riktigt. Alldeles borte. Hej, satt han. Ja. Ja, han kan ju inte ha skallat iväg ut och sig själv. Nej, så det var sånt där perpetuum mobile. Men vad är det? Ja, det är något sånt händer som inte kan hända. Jaha, det kan hända, ja. Ja, jag kan just undra vem som sitter på lösningar till det här problemet. Ja, ja, vi får göra så här att du får skanna ut och leta rätt på den mördade. Så får jag sitta här och grunna ett grunna. Ja, alldeles riktigt. Jag börjar i trädgården. Ja, det är nu det. Ja, nu ska vi se här. Den mördade hade alltså fem kort på näven. Vad jag nu kan få ut utav det. Han satt i den stolen. Ja, här sitter den ju galt. Här har vi mördarvapnet, en kolt 8 mm. Det fattas två skott i magasinet. Det var en konstig kula. Den luktar konstigt också. Den luktar precis som de sömntabletterna Enbom skrev ut till mig när när Hedvig hade såna hemska gallstensanfall. Den smakar likadant också. Ja, den här är nog något skarpare. Du kan se här nu. Den mördade hade alltså fem kort på näven. Han har gömda kula, den smälte ju. Han hade alltså någon form av tjock. Skynda in i Vidrit. Vi kommer inte över här. Jag ska göra det. Vidrit. Titta här. Nej. Här kommer in nya lik. Allt eftersom ni är inne i sjukvården. Så sätter den en människa där som är på gul och stum. Vi tänker på
skjort. Finns det ingen som kan stoppa denna hemska inflation? I kvittopressen förr var flickan påklädd, fru och snäll. Nu är den bilden felaktig och inte aktuell. Nu väller nakna nyfer ut från varje redaktion. Finns det ingen som kan stoppa denna hemska inflation? I skrevna står att man ska vara två på livets tråd. Men se så Richard Burton på att kärring med sig år. Vi tänkte när till sjunde man helt nyss hon var på en ko. Finns det ingen som kan stoppa denna hemska inflation? Tänk på så sköttes stads- och omsorgsfullt i varje punkt. Utav en hand formell från århuset till några år. Nu från tusentals moduler sköts vår administration. Finns det ingen som kan stoppa denna hemska inflation? På 50-talet sparar vi som om det tjänar fram. Men de är inte längre värda någonting som de kan. Till kronans värde sjunkit så vi nu är fattiggjort. Finns det ingen som kan stoppa denna hemska inflation? Det finns ingen som kan stoppa den här hemska inflation. Bry dig inte om nu. Det finns inga hål att stoppa dem längre. Ja, och dömar ut de här kortena så har det ändå begått självmord. Hopp tag i bena här så slängde vi han i i kryssbärsbuskan här ute i foden. Det var en kort och detta nu. Jag vill inte fluga! Ja, så det var på det viset.
huvudet så kan jag sätta ut den ibland borkar. Harald, Harald, bli inte arg nu, sätt dig i stolen ner. Vad svisslar vi med här egentligen, va? Skulle du vilja gälla oss en stor tjänst? Skulle du vilja gå ut och sätta dig och vänta i bilen tills vi har löst det här målet? Ja. Det var segerreglementet i sudda fall. Ja, alltså. Ja, det står där att du får inte ha med sin familjen på motplatsen. Nej, just det. Alldeles riktigt. Även så gällande husdjur såsom hundar, katter och så vidare. Ja, ja. Jag går ut och väntar. Men har du inte kommit inom 15 minuter? Så är det jag som kommer in och hämtar dig, ser du? När den står så här och tittar så är det fan så svårt att säga vilket som är helst. Får du inte tala om den där uppe? Så såg hon ut, hennes egen lilla mamma. Hon var den här inna på Nörbysgården. Två misstänkta individer här utanför på vägen. Jag tog med dem för säkerhets skull. Det är nog bägge som sprang härifrån nyss. Jaha, ja, tack så han har, kan assistenten sätta er. Ja, inte assistenten. Vad gör han i dessa trakter? Jo, det var så att det var han, Palmen, som ringde. Han skulle ha uppskickat det här. Ja, alldeles riktigt, ta hit det som jag har. Vad är det? Det är nu kung Sauriens pass. Jaha, men då sa han för gubblen, jag har det. Ja, alldeles riktigt, det ska gå tjänstevägen. Provocera ett litet upplopp på gågatan. Kan han gå den långa vägen kommer han att bli fan så gammal. Du, fan, får jag prata med dig lite? Du, har du sett den här Nero Wulfe i tv? Ja, varenda avsnitt. Han är inte dålig redan. Nej, du, det är ni. Jag tänkte på en sak. Han samlar ju ihop alla misstänkta i slutet och sen får han den skyldig och avslöja sig själv. Ja. Vad tror du om vi skulle försöka något liknande? Ja, varför inte? Går det så går det. Ja. De är ju tesas allt. Ta och hämta ner de andra då. Ja, det är så kissa jag gör. Och vad är i för ena då? Ja, jag heter Olsson och detta är min väska med Mildred. Ja. Ja. Har ni sett den känd förut? Ja, vi har sett några stycken snarlika. Ja, det är viktigt att ni talar sanning nu. Annars får jag hela min semester saboterat er. Ja, jag har fått hela min semester saboterat er med. Hejle? Hejle, ja. Är han från Sexstega? Nej, jag är från Hulavud. Vill du pröva gården om han är bekant? Nej, men det ställer honom fan inte i någon ljusare dag. Ett litet ögonblick bara, så ska jag flytta på den mördade. Så går hon en god fåtölj att sätta i. Jaha, mina vänner, jag hoppas att vi sitter riktigt bra och bekvämt allihop. Den går att vicka på den, det vet den också. Palm, sluta med de där barnsligheterna. Palm, det här är de där dumheterna. Ja, som sagt, ja, här har du en kund under hår.
Vi får ta det här lite summariskt. Jag har bråttom. Någon har skjutit en kärn med en 8 mm kolt i huvudet. Vem utav er är det? Är det ni eller ni eller ni eller ni eller ni eller ni? Ska han polla fram mördaren eller? Polla? Ja. Ja, om det vore så enkelt. Och så när det var lätt att vara polis. Om det var polis. Mildred här har åkt hit med sin festman.
Plötsligt dyker hennes hemliga älskare upp. Skulle han där vara min älskare? Ja. Det var det igen. Jag tycker han ska behålla sin snuftiga fantasi för sig själv. Jag vill konstruera fallet. Ja, då konstruera ihop honom med någon annan än mig. Och det blir hur dummer som helst, va? Ingen får se att konsaurien är gammel. Det finns order på det. Ja. Skulle ni satt oss att spela kort här då? Nej, det är klart jag hade inte satt för att spela kort. Nej, det är klart. Därför är hon oskyldig. Nå, han Olsson då? Kunde han vara mördaren? Nej, en människa som seger halv min semester kan inte vara mördare. Han kan på sin höjd vara hembrännare eller konkursförvaltare. Nej, Olsson, han är oskyldig. Aha, tack ska han ha, men jag vet att hela tiden. Ja, när han kom in här med pistolen i näven utan, så tänkte jag, det kommer mörda. Men jag hade fel. När han promenerar ut här ikväll med aftonens skörd av nattfjärilar, så han vet att han har gjort ett gott avsnäcke. För det var nämligen när han sa att förvinda och inte var hans fru som jag kom ihåg bara hade sett när förut. Nämligen på anslagstavla över Efterlusta nere på stationen. Men vad är det? Vad fan? Åskeväder. Väder? Jag har inte väder. Det är fan jag som är närmast åska. Det är ingenting att prata. Var var jag? Ja, uppe på tavla nere på stationen. Jaha. Över Efterlusta. Jaha. Ja, just det. Ja. Det kom jag ihåg bara att det sitter med där. Det var Ulgas Minöf. Den internationella äventyrskatt. Tack så mycket. Ja, man gör vad man kan för att hjälpa mindre begåvade. Låg inte det lite skit i det här? Ja, det får vi tänka på sen. Jaha, Ulga, spelet är förlorat. Ulga, spelet är slut. Hon är mördaden, hon är sköten. Alldeles riktigt. Nej, det får fan inte vara på det här viset, va? Ja, men mördaren är mördad. Tänk så bra de har det på ordningspolisen. Har de slängt in en följehund ifrån Vårgata, så står det fan inte en ny följehund där med en gång. Jo, det gör det. Ja. Nu börjar det bli kris. Ja, jag har bråttom. Vi säger så här, att hon sköt sig själv när hon begrep att spelet var förlorat. Häng med. Det är bara det att det finns ingen pistol, hej, kommissarie. Det var på hängballong också. Jag hinner inte, jag måste iväg. Olsson är försvunnen. Olsson är borta. Ja. Där har vi mördaren, det har jag misstänkt hela tiden. Skicka ut en efterlysning på honom. Hej med er. Ja, det gör du fan i det. Ja, ursäkta mig, men jag var tvungen att gå ut och kasta upp. Jag blev så helt stilla månen när jag satt och tänkte på det här inga limongin blandat med banansoda. Sätt sig. Vi ska nog fan kolla upp all i Olga är sköten nu. Ja, så är hon det. Ja, så kan det gå. Jag när nöden är som störst så är hjälpen som längst bort eller vad det brukar säga. Vad menar han med det? Jo, jag kom att tänka på en gång när jag fick fel på förgasaren till direktörens bil. Ja, det var egentligen en tankkabel som hade gått sönder och när jag hade gått ut och lagat det hade jag sett mig och starta igen. Då hade batteriet tagit slut. Det sa bara... Ja, men då var det ett gammalt batteri. I hundan eller? Det var precis nytt. Ja, då måste det ha varit kortslutning. Nej, det hade inte varit. Ja, men jag menar ett nytt batteri, det kan ju inte bara... Det utan... fanns inte elgnista i det. Ja, men hade han haft ljuset på när han lagade den kabeln? Dumhuvud är det! Det var mitt på dagen. Det hade inte älgat i kabelskolan. Nej, inte bröppet. Det var det jag sa, det hade inte gjort det. Ja, det var lurigt det här. Jag har den! Kolen i generatorn var slut. Och då kan han ju inte ladda.
Just det. Henning och jag hade kommit på detta. Det har ju inte med detta mordet att göra. Någon av er är en mördare. Och jag tycker att den är någon serveras hoppas kär för sin hatt. Så han... Han kan sätta på sig hatten. Han är inte misstänkt i alla fall. Är ni från Hula vet så är ni. Men jag tycker att mördaren ska erkänna, säg så här, det var jag som mördade. Han gör det som är jag och det står jag för. Va? Gör för min skull, va? Tänk vilket helvete jag får om vi missar planet till Mallorca idag. Va? Alltså kom fram och erkänn för min skull. Gör det, snälla söte vare lille gode mördare. Va? Det var det usligaste jag har hört. Alltså det är du, lilla Hedvig. Upp med dig. Har du inte fått fast mördaren än? Jo. Nå då så. Mördaren är ju mördad. Vad är det som har hänt här? Jo, det är så här, förstår du. Och sitt. Damen i stolen där, han skåttet han som sitter i stolen där. Och nu har kommissarien i stolen där. Så lär anhålla damen i stolen där. Ja, då var hon skåten upp. Jo, du kan ställa till henne. Ja, alltså min teori är den att jag har tänkt så här, att jag har tänkt att jag har inte tänkt så här. Vad är ni här? Svara för fan. Alltså, Bettan här och jag, vi kom hit för att jobba på en revy. Då duger det inte till att göra. Jag har sett fler utav dem har vira. Och vad gör ni här då? Ja, vi hela fjällar, vi kom hit för vi tänkte att vi skulle få gå här liksom efter. Jo, skyldig. Säg någonting, vad som helst. Ja, just det, jag vill inte säga, men inte vet vad jag ska säga. Fast det är inte. Just det. Ni är oskyldig. Och vad gör ni här då? Han är oskyldig. Det var han som hjälpte mig. Håll är du inte käft nu? Så får du gå ut och sätta dig i bilen. Nå. Jag var ute och joggade fjärilar. Så här dags. Du skulle inte förvåna mig om ni försökte inbilla dem att det var nattfjärilar jogga. Ja, var det. Har ni i väskan då? Fjärilar. Rött hår och mörk mustasch. Mycket sällsynt. Häkta den mannen för det här har i mördan. Alldeles riktigt, det har jag trott hela tiden. Ja, det har jag också. Okej. Det var fyra med den här stöten, men de båda försökte lura mig på min andel. Men stupite lurar man inte så här. Ja, jag ger honom fri lejd ner till Lusa Harpar. Kommissarien behöver inte vara rädd. Jag skjuter inte på halvfiguren. Ta fast honom, tack! Ut och ta fast honom! Han blir skäten! Han blir la fast ändå! Tack så mycket! Nu så ska vi åka till flygplatsen. Ja, jag ska bara ge Palm dessa förhållningsorder. Låt dig gå fort då. Ja. Oj. Ja, då ska jag åka till detta förbankata Mallorca igen då. Och äta kräldjur. Men vad ger den inte för husfria skull? Ja. Hej med er då! Det var ju ett riktigt trevligt mode. Hej så hej! Ett lik till! Nej, det får bara inte vara på det här viset! Men vi kan göra så här, vi kan säga så här, att det liket ramlar inte ur skapet förrän vårat plan hade löpt. Vi har inte sett det, va? Ingdahl har stuckit med bilen!
det kallar jag att jag får det där tala och tänka på. Åbäke. Det är ett åbäke. Öpsabrott. Det är gömla öpsabrott. Åkerspöke. Det är helvetes åkerspöke. Bra, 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 bra. Det här får man. Till detta förbankade Varberg i alla fall.